Måltiden är över. Nu, lyssna noggrant på vad jag har att säga. Jag tycker att det är dags att vi väljer bunnydrottningen. Kommer vi att välja bunnyn idag alltså? Vi kommer inte att välja det. Drottningen är redan vald. Det är jag som är bunnydrottningen. Wow. Ja, idag ska hela semesterhuset rösta korrekt. De måste rösta för de nya populära killarna. Sop och sack borde inte vara de populäraste killarna i skolan. Det är helt fel. Ja, det måste vara antingen basketspelarna eller maskoten. Annars kan grodorna ta våran plats. Vi kommer inte låta grodorna ta våran plats. Det här är min skola och mitt semesterhus. Vad tänkte vi egentligen vi släppte in zombisarna i vår skola? Nå tjejer, jag tycker det är dags att börja röstningen. Vi kommer börja röstningen nu på en gång. Jag är på ett fruktansvärt svart humör idag. Okej tjejer, så om den här röstningen går korrekt till och allting går bra så kan ert dåliga humör försvinna. Du tänker helt rätt, maskoten. Jag hoppas att alla kommer göra det rätta valet idag. Okej hörni, kan ni föreställa er varför vi alla har samlats här? Nej! Det kommer ni få reda på nu! Jag undrar vad bunnysarna håller på med den här gången. Laila, vad de än håller på med så är jag alltid på din sida. Gärna håll lite distans till mig. Laila, så konstig du är här. Så allihopa, det är dags för omröstningen nu här idag. Se till att göra rätt val nu. Se bara till innan ni lägger er röst att ni tänker över vem ni röstar på. Annars kommer hälften av folket i semester ut och bli utkickade. Upprepa inte samma misstag nu allihopa. Hör ni det? Ja, varför nonsens är det här? Bunny, ska ni inte acceptera det faktum att de populära killarna är inte längre basketspelarna? Så allihopa, vi har sagt allt vi har att säga. Vi kommer gå bort nu och vänta på de korrekta röstresultaten. Fantastiskt! Kom igen då allihopa! Unan väntar på era röster. De korrekta röster. Ja, bunnysarna vill inte förlora. Ja, men de har redan förlorat. Ja, de kan inte acceptera det faktumet att grodorna har de populära killarna nu. Det är dags de vänjer sig vid att förlora. Men tänk om alla redan har röstat på basketspelarna. Det kan inte vara så. De skulle inte göra så. Ni kan förvänta er vad som helst från de här människorna. Hör ni inte vad Diana sa? Om de gör fel val så kommer hälften av dem bli utkastade ur semesterhuset. Typiskt, typiskt. Jag vill inte att basketspelarna skulle bli de populära killarna igen. Jag gillar att dejta populära killar så mycket. Om ni blir opopulära, då kommer vi göra slut med er. Vad menar du? Vi behöver populära killar, vi är cheerleaders. Så är det. Bunnysarna är definitivt på ett svart humör idag. Ja, de är stressade att de kommer förlora sin popularitet samma som basketspelarna. Nu väntar vi på resultatet från omröstningen. Soap, jag hoppas så mycket att du kommer kunna förbli min pojkvän. Allt kommer bli bra, Stella. Ja, Bunnys är på dåligt humör idag. Ja, basketspelarna är inte längre populära. Jag är chockad att det här bara händer. Jag har varit omval idag. Jag undrar om det kan bli bättre. Vem röstar du på? En hemlighet. Okej, då berättar inte jag för dig heller. Jana, sluta springa efter oss. Laila, låt oss prata. Och förresten, jag röstade för Allan som den mest populära killen på skolan. Tror du verkligen att din röst kommer ändra någonting? Laila, jag försöker i alla fall att ta ett steg mot dig. Och du fryser ute mig. Var dök du upp ifrån egentligen? Jana, han kom för bunnysarna. Och nu är han min pojkvän. Några frågor på det? Jag har frågor till din pojkvän. Hur länge kommer du vara här egentligen? Du gör mig så förbannad och du ser riktigt konstig ut. Allan, svara någonting till henne. Annars kommer jag börja bråka med henne nu på en gång. Jana, sluta springa efter oss. Jag har redan sagt allt. Åh, så din vän kan tala. Så, Laila, jag kommer hitta en pojkvän till mig själv också. Bara för att jäklas med dig. Och när Allan sen lämnar dig så kommer du komma till mig. Och vad kommer jag säga? Spring inte efter mig som en svans på det här sättet. Förstår du nu? Laila, det där var inget bra. Varför frågade du din vän? Aj, låt sig inte bli inblandad. Det är bättre att inte handskas med Laila. Du har helt rätt, pizza. Det är bättre att inte handskas med mig. Och generellt, lämna mig i fred. Varför är alla så engagerade i min relation för? Laila, jag var inte så nervös. De är bara avundsjuka. Så allihopa, låt oss begrava vårt svarta humör nu. Nu har vi alla rösterna från omröstningen här. Och jag tror verkligen att alla tonåringarna röstar på samma sätt som vi behöver. Ja, jag tror inte de vill bli utkastade ur semesterhuset. Men vi kan inte kicka ut alla. Maskoten, men vi kan i alla fall skrämma alla om det. Okej, låt oss sätta fart och begrava det här svarta humöret nu på en gång. Men vet ni vad hörni? Jag kan förlåta vad som helst, men inte förräderi. Jag förstår inte hur Sop och Sack kunde göra så här mot oss egentligen. Grodorna vill bara ta vår plats som vanligt. Okej tjejer, nu tar vi och begravar vår svarta humör alltså. Tjejer, tänk om jag blir den mest populära killen. Kommer ni ha rosa på er igen då? Ja, såklart vi gör, maskoten.
Bunnys röstningsresultatet är redan här. Vi kollar snabbt om vi har fått tillbaka vår popularitet. Basketspelarna, jag tror att alla tonåringarna har röstat på precis det sättet vi behöver dem att göra. Jag hoppas att de inte upprepar det gamla misstag alltså. Låt oss räkna rösterna snabbt nu. Basketspelare, tänk om jag blir den mest populära. Kommer ni kunna acceptera det? Maskot, du är långt ifrån att vara populär. Populära killar ska vara riktiga charmer. Diana, jag hoppas vår popularitet i den här lådan. Och nu kommer vi få reda på det, basketspelarna. Och i alla fall, vet ni vad killar? Det faktumet att ni har förlorat i popularitet är också ett eget fel. Ni håller långsamt på att förvandlas till losers. Bara tänk på det. Så nu öppnar vi lådan. Jag hoppas att här i finns resultatet som vi har väntat på. Maskoten. Soap. Maskoten. Allan. Basketspelarna. Maskoten. Zack. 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 Soap. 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 Tusen, de här tonåringarna har ingen skam i kroppen. Vi varnade dem. Vem var det som fick mest röster? Jag tappade räkningen. Så de har röstat för Soup och Zack. Majoriteten av tonåringarna röstade för dem. Alltså, som de här tonåringarna gör mig förbannad. De förstår verkligen ingenting. Så vi är inte längre en auktoritet för tonåringarna alls? Nedröns, nedröns. Vi måste göra någonting. Jag vill inte vara impopulär. Det är bara ni som kan göra något. Jag är rädd att Bunnies inte kan lösa något längre. Okej, basketspelare, ni är fria att gå. Vi behöver tänka. Och ni också tänkt vad ni behöver göra. Cool. Så stunden har kommit och grororna dejtar de populäraste killarna. Och bunnyna är alla singlar. Till och med jag fick fler röster. Maskoten, bara vi bunnys röstar på dig. Ingen kunde alltså göra det rätta valet. Basketspelarna, är ni fortfarande här? Vi sa ju till er, ni är fria att gå. Så tjejer. Vi behöver fixa den här situationen. Jag tror det är dags att vi vänder oss till bunny 11. Finns det en sån grej alltså? Nej, Anna, är det okej? Ja, tjejer, det existerar. Det är bara det att jag aldrig har berättat för er om det. Och det är dags att vi ber henne om råd nu. Det är en ande. Anden av en cheerleader. Okej, jag drar. Jag är rädd för andar. Stopp! Är du med oss? Eller tänker du springa härifrån? Jag är rädd. Kom igen, maskoten. Slappna av. Jag tycker det känns som att vi har blivit onda. Nej, knoppar, vi är inte onda. Vi är bara mot förräderi. Vi vill att det ska vara rättvisa. Ja, Diana. Det är inte normalt att i din skola, i ditt semesterhus, så ska tonåringarna sätta sina egna regler. Ja, tonåringarna som du bjöd hit. Tjejer, hämta ljus och sen börjar vi. Så allihopa, vem har ni röstat för? Det säger inte! Hörrni, förstår ni inte att om basketspelarna inte får sin popularitet tillbaka så kan vi alla bli utkastade härifrån. Vi är losers! Nej, är losers. Vi är fotbollsspelare. De kommer inte kasta ut oss. Jag tycker det verkar som att bunnyn har blivit onda. Bunnysan har blivit onda. För att deras basketspelare har förlorat sin popularitet. Ja, det är sorgligt. Min röst är normal. Jag röstade för maskoten. Jag röstade för honom också. Men jag tror inte att maskoten kommer bli den populära killen i skolan. Kolla bara på grodorna, de är glada. För de har de populära killarna. Jag gillar inte dem, de är som några idioter. Ja, Dima. Jag hade också röstat för dig att bli den mest populära killen i skolan. Ja, kanske vi blir populära någon dag. Rouse, om du blir populär så kommer jag bli väldigt glad. Så allihopa, nu väntar vi på resultatet av röstningen. Jag hoppas de inte kickar ut oss. Alla kan bli utkastade, förutom oss fotbollsspelarna. För vi är ett viktigt lag här i skolan. Så ni borde vara rädda, losers. Låt oss hoppas på det bästa. Så, Diana, vad är den anden? Knoppa, varför gör du sådär? Hon existerar verkligen. Men Diana, om hon nu existerar, varför har hon inte dykt upp än? Kanske för att våran tur har lämnat oss. Jag är verkligen glad att hon inte kom. Jag är verkligen rädd för andar. Om hon hade kommit, då hade jag stuckit direkt. Maskoten, lugna dig. Tjej, jag tror vi måste försöka igen. Bunny-Elvan, kom hit. Hjälp oss, vi behöver dina råd. Alltså Diana, det räcker nu. Jag känner mig som att jag är på dagis eller någonting. Jag håller på att kalla hit anden av en icke-existerande cheerleader. Knoppa, varför tror du mig inte? Hon existerar verkligen. Om hon existerar, så varför har hon inte dykt upp än? Bunnynas elva. Diana, för att hon finns inte. Hörrni, nu förstår jag det. Jag förstår varför Bunny-Elvan inte kommer hit till oss. För att vi ber henne komma på ett dåligt sätt. Låt oss göra det igen nu, en sista gång. Låt oss alla hålla våra händer och be henne att komma hit och hjälpa oss. Okej, tjej, vi gör det en gång till. Det är gärna bara för din skull. Bunny-Elvan, kom! Hjälp oss! Vi behöver dina råd.
handen. Du kan komma in. Tjejer, jag tog precis en duk och nu är jag igen stressad. Seriöst, är det här cheerleadersarnas ande? Men alltså Jana, du har förstört allting. Är det ingen ande? Jag blev verkligen rädd. Vad håller ni tjejer på med här? Tycker ni kalla hit en ande eller? Alltså kortfattat, jag står inte ut längre. Den här Laila, hon är tillbaka med Allan. Förstår ni inte, jag till och med röstade på honom. Och även efter allt så vill hon fortfarande inte prata med mig. Jana, det är exakt på grund av personer som dig som maskoten och basketspelarna inte kommer bli populära killar igen. Vi varnade att du skulle göra rätt beslut där. Och ändå så valde du att rösta på den här Allan. Jag är bara villig att göra vad som helst för vår vänskap. Gjorde jag någonting fel eller? Såklart du gjorde fel. Du var tvungen att rösta på antingen maskoten eller basketspelarna. Jana, är du säker på att du inte är någon ande? Vad har du runt halsen? Åh, detta. Ja, det är mitt nya smycke, maskoten. Okej, tjej, låt oss avsluta det här. Anne kommer inte komma trots allt. Jana har förstört allting. Och Jana bara erkänner att anden av en cheerleader finns inte. Knåpa, hon finns. Hon bara dök inte upp för att ni tror inte på henne. Nå tjejer, som att er ande inte dök upp så kan ni kanske muntra upp mig istället. Vad tror du att vi är, clowner? Tjej, vi borde inte ha begravt vårt svarta humör. Det har fortfarande inte gått någonstans. Ja, vi har en sorglig situation här. Tjej, jag har kommit på det. Vet vad vi behöver? Det är inte av de här basketspelarna. Vi behöver nya pojkvänner. Okej, låt oss ringa hit nya pojkvänner. Bara 1, 2, 3 så kommer de komma hit. Nastia, var ska vi hitta dem någonstans? Det finns inga andra killar på vår skola. Jag sov inte på hela natten. Jag förberedde mig på att ha min nya status, den mest populära. Tjejer, bryr inte om de här killarna. Det mest värdefulla för er är vänskap. Vänskap! Det är den viktigaste grejen. Tjejer, Jana har faktiskt rätt. Vänskap är ju den värdefullaste grejen. Och trots allt, vi har varandra. Och det är ju så cool. Jag är er lojala vän, tjejer. Jag kommer inte svika er. Kostia, varför kallade du hit mig? Vill du att vi ska bli vänner igen? Dima, jag behöver din hjälp. Självklart, Kostia. Säg vad du behöver. Jag är redo att hjälpa. Jag behöver en hemlighet. En hemlighet? Vad är det för hemlighet, Kostia? Du vet att vi är vänner. Jag har inga hemligheter för dig. Jag har sagt allting. Kostia, du är så korkad. Jag vill bli en vanlig tonåring, men för det behöver jag veta hemligheten. Hemligheten, Kostia? Ja, hemligheten. Hur tror du Sop och Sack blev tonåringar? De kan hemligheten, men de vill inte säga det till oss. Okej, Kostia. Men vad gör du med Salina då? Dima, om jag får reda på hemligheten, då kommer både Salina och jag bli normala. Jag kommer hjälpa dig som en vän, men du ska veta att jag känner mig inte säker på dig. Du har inte velat ha med att göra. Dima, jag har dissat dig för att vi har varit annorlunda. Om jag blir normal igen, då har jag bestämt mig för att jag kommer gå tillbaka till fotbollslaget. Menar du allvar nu? Jag hade inte kunnat vara allvarligare. Okej, kompis, jag lovar dig att ta reda på hemligheten. Ja, Dima, försök ta reda på det. För Sop och Sack, de vill inte säga det till någon. De är som två pingviner. Oroa dig inte, Kostia. Lita på mig. Jag ska få den här hemligheten ur dem. Vad än det kostar. Ja, Dima, ta den här hemligheten. Jag kommer göra det. Basketspelarna, ni vill alltid äta alltså. Vi är hungriga för att vi är atleter. Och för att vi är onda. Det är därför vi måste äta hela tiden. Pizza, ice. Vem röstade nej på egentligen? Vad är det här för förhör? Röstningen ska vara anonym. Vi behöver inte säga någonting. Ja, jag fattar. Basketspelarna fick inte rösterna. Är det så det är? Ja, det gjorde vi, men det är inte rättvist. Det är inte rättvist att de röstar på Sop och Sack. Vilka är de vackraste i skolan? Vi, basketspelarna. Vilka är de coolaste? Just det, basketspelarna. Ja, men som ni ser, de andra tonåringarna tycker inte det. Basketspelare, vad är problemet? Vad är det som har hänt er igen? Ja, herr Mike, visste du redan det? Vi förlorade igen. Majoriteten röstade på Sop och Sack. Fattar. Pizza Ice, laga till något som jag kan äta. Nej, Mike, är du seriös? Vi har precis diskat all disken. Pizza, om läraren är hungrig, då får man laga. Okej, killar, det är så med popularitet. Idag är den där, imorgon är den borta. Ni förlorar den, det är inte ert fel. Vi vet. Herr Mike, det är bara att tonåringarna är skamlösa. Vi sa åt dem att rösta på oss, men de röstade emot oss. Grabbar, om ni vill ha popularitet, då får ni förtjäna det. Ni får förändra någonting. Och lära Mike vad vill ha äta? Pasta med tomater eller ris med grönsaker? Pizza, vad är det för fråga? Mike sa att han var hungrig. Det betyder att han vill ha pasta med ris och grönsaker. Okej, grabbar, inte deppa ihop nu. Nu går vi och tränar. Vi behöver förändra någonting. Timo, varför sitter du ner? Kom igen nu. Jag kommer. Ice, kan du göra pasta till mig också? Jag är så trött på det, men jag fixar det. Tack. Så, tjejer. Om basketspelarna inte gör någonting för att få tillbaka sin popularitet, så kommer vi inte att dejta dem igen. Så det är så. Då får vi hitta nya pojkvänner. Men då kommer ju folk att säga att vi dejtar killar på grund av deras popularitet. Nej, Maja, det är bara det att bunnies kan inte dejta opopulära killar. Lyssna, Maja. Söker du säga att vi ska dejta losers istället? Tjejer, glöm de här killarna nu. Nu är vi vänner och så har vi kul tillsammans.
Jana, är du fortfarande här? Ja, såklart. Vi har ju samlats här specifikt för att ta hän på din Laila. Tro mig, vi bryr oss inte om Laila. Vi har våra egna problem. Okej, tjejer, jag tror allting kommer bli bra. Maskot är hungrig. Maskoten, bara säg ingenting om allt det här till någon annan. Okej, hörni, vi har fortfarande hela helgen på oss att lösa det här. Så låt oss se vad som händer härnäst. Hörni, glöm inte gilla videon, prenumerera på kanalen, klicka på klockan och vänta på nästa kolla avsnitt. Så vi ses igen snart, så hej då!